att gå mot självledarskap, självorganisering. Det är en resa där man tar små steg till olika destinationer där man nog inte har en slutdestination. Utan man ska hela tiden fortsätta steg för steg, förändra sig och mäta, se hur hänger sakerna ihop, för allting är lite systemiskt. Så ändrar vi beslutsfattandet till att beslut tas av de som kan ha kompetens och som är involverade i detta, då skapar du inkludering. Då skapar du en bättre kultur som i sin tur kan skapa ett bättre samarbete. Så därför måste man balansera de två, och det missar man. Måste man göra den här resan. Så transformationerna, stora projekt ska man undvika. Det här är ingen transformation. Då blir bara människor trötta. Då blir de oengagerade också.